När strömmen går slutar kyl, frys, spis och mikro att fungera. Efter ett tag finns det heller inget vatten i kranen. Hur gör du då? Är det vinter och kallt kan man ställa ut kyl- och frysvaror. Är det sommar och varmt blir maten så småningom förstörd. Börja tillaga den mat som du inte kan hålla kall. Men hur ska du tillaga den? Campingkök är bra att ha med bränsle till, men kom ihåg att vädra. Utomhus kan man använda grill om det finns. Vad äter dina djur? Har du foder så de klarar sig ett par dagar? Vid strömavbrott kommer inte mataffärerna vara öppna. Och är de öppna behöver du kontanter att betala med. När strömmen går är det smart att fylla på rena flaskor och dunkar med vatten så länge det finns vatten i kranen. En människa behöver ungefär 3-5 liter vatten per person och dygn till det mest nödvändiga. En medelstor hund behöver ungefär 1,5 liter vatten per dygn. Det kan vara bra att ha ett par flaskor vatten på lager. Som djurägare behöver du ha koll på att du har mat och vatten till dig och dina djur.